Tja hörni, hoppas allting är bra med. Idag hänger vi på väg att plocka upp Regina, så hur mår du? Hello, jag mår jättebra. Nice alltså, vart är du? Jag hörde att du hade lite knas med typ såhär. Jag är utanför ditt kontor, ja om det kommer fram någon bara... Är det han rosa, Tomsas? Ja. Jag langade en bett när han flydde. Ja, jag ser precis att han langade en flybett. Kom och hämta mig. Allt F4 så drog han härifrån. Hello. Ja nej, jag missar dig. Hejdå! Ha det bra, vi ses igen! Hejdå! Jag försökte, det gick inte jättebra. Jag vill fråga, men samtidigt inte fråga varför har den här trycken. Alltså. Va? Jag vill fråga, men jag vill inte veta varför har den här trycken. Jag vet inte heller. Va? Nej, det har jag verkligen inte. Det är tur det, att jag tror inte det är någonting man ska göra. Och kolla, det var en turbogamer framme alltså. Får se ifall han inne flyr från den sidan. Han var turbo. Han var riktigt turbogamer alltså. Det sprängdes men han överlevde. Det är fantastiskt. GTA alltså. Idag i alla fall hänger vi i GTA. Vi flyger runt och... Yes. Alltså vi ska göra någonting som ni kommer uppskatta alltså. Ni... vi gjorde ett avsnitt, var det kanske 2 veckor sedan? Kommer ihåg hur länge sedan? 2-3 veckor? Det var inte länge sedan, det var väldigt, väldigt nyligen alltså. Och det var det sjukaste avsnittet någonsin alltså. På riktigt, alltså det var sånt kaos. Vi köpte Half Track som heter, som är typ hälften bil, hälften pansarvagn, 100% kaosmördarmaskinbeppar alltså. Ja. Alltså den är det coolaste någonsin. Och idag ska vi i alla fall köpa en typ grej till den som man kan haka fast på släpet. Alltså helt seriöst mina vänner. Man kan haka fast den på släpet och bara mörsa bettan på folk. Alltså man kan skjuta så mycket bomber och granater och allting så att det är helt sjukt. Ja. Så att, vi ska köpa den idag. Jag tror den är det som vi ska köpa den också. Att den är på rea, den kostar typ 1 miljon istället för 1,5 miljoner. Så att det här avsnittet kostar 1 miljon att göra alltså. Åh jäklar, jag hoppas att det förtjänar like. Det förtjänar definitivt en like kan jag göra alltså. Skjut en lila. Jag langar mättan på den. Vart är den rosa alltså? Den rosa, han såg att vi kom så bara, han bara, jag brukar inte med bettan skåda. Nej men vart är han, för han är fortfarande kvar. Han kanske är inne i en meny eller uppdrag eller någonting. Kan vara sådant sorts uppdrag. Den lilla snubben borde vara nere nu. Skärmen sa att han dog, men kartan säger något annat alltså. Åh nej, han är bäst! Han har explosive sniper! Regina, fly! Bakom husen! Jag har här! Oh, vi får flyga lågt här, vi ska inte brukar ha explosive sniper alltså. Ja, men det är på riktigt, vi stod ju vid döda honom, det var så konstigt. På kartan, den bara bra jobbat, det här 22 döda honom. Ja, nu ser jag den rosa. Du ser den rosa, en tillbaks. Yes. Ska vi kraschlanda den bara? Nej, bomb. Annars då, allt bra eller? Så. Okej. Åh my god. Ska du göra det med Regina? Hej då. Det här är den bästa landning jag gjort i mitt liv. Hello. Hello. Jag är så jäkla bra. Så annars då, vad står chill eller? Inget konstigt alls. Ska du gå och döda en rosa så vi ska göra? Han står där borta. Ja, vi går och tar dem alltså. Nej, han drog igen. Han är tvungen. Han drog. Vilken fegis. Ja, lätt fegis alltså. Det är självklart därför han drar. Han bara, det är bättre att skådis back alltså. Han drog. Ja, men på riktigt. Han har gjort det 2 gånger. Ja, det är kaxigt alltså. Först kommer han och skjuter dig medan du inte vill liksom. Och sen så bara drar han så upp i sig kaxigt box. Jag ska ringa in Half Track där alltså. Att den här bilen ska vara i ett vanligt garage är sjukt gott folk, alltså, det är så konstigt. Det är i alla fall Half Tracken, den har ju en sån här anti-air missile grej. Ja, oh, den kommer helt rätt. Här var det så. Den har en sån anti-air missile grej alltså som är crazy moisen modden till den liksom. Så man kan alltså sätta flak, för det här, så här ser bilen nu. Vi har ju kanonen där du kan stå där bak hjärtat. Eller typ så kan jag sitta fram och panga. Och man bara, det räcker, det är bra nog. Men sen så kan man fästa fast någonting på den dragkroken där bak. Det är alltså, jäkla sjukt. Alltså det är helt sjukt. Men du, vi måste åka ner också. Vi har låst upp varenda grej i mocken. Så varenda pimp man kan låsa upp i mocken har vi fixat. Va? Ja, så vi har inga sådana här zebra kammon kvar eller någonting. Utan allt är färdigt upplåst. Så att vi har en kanon. Så vi ska pimpa diskbettan eller? Alltså den är pimpad redan, vi ska uppgöra kanonen. Alltså det är inte jättespännande. Ja, men det var det jag menade. Ja, det blir lite bettan pimp alltså. Till att börja med, sen så väntar vi ändå på att vår grej ska komma. Jag vet inte hur man... Just, jag tror man ringer in den via... Kommer ihåg hur vi ringer in vår robotgubbe? Så här via interaction menu, man ringer in via snack menu. Jag tror man gör samma för att ringa in... Här, vänta, här är weapons.
kolla på dina kanoner nu. Ja. Oh my god! Oh my wow, god! Vad sjukt! Vilken skillnad! Nu drar vi härifrån. Några nya kanoner, vi måste testa. Go. Oh, baby. Let's go baby. Alltså jag älskar att den här bilen. Den här bilen är så jäkla nice. Har ni inte sett det avsnittet så får ni inte missa det alltså. Det borde finnas en länk upp till högra hörnet som en annotation-kort eller någonting. Vår avsnitt. Mm. Oh my god alltså. Är det dags att panga bättre? Ja, jag tror det. Jag ska kolla ifall vehicles. Request anti. Nej. You're already using a special vehicle or anti-aircraft trailer. Vad menas? Ska jag prova att springa en bil? Ja, det måste lätt göra. Och jäklar vad de springer snabbt. Det här är ju ingen snack om sak. Men you're okay, så att... Nej, vad hemskt hjärtat. Vadå? Jag, då, vänta, jag hoppar ut den bilen. Jag tror det är dåliga nyheter alltså. Jag tror vår mördare det inte går. Varför? Ja, vänta, vi måste göra så här. Kom, vi snor en bil och springer iväg ifrån. Vad ska vi göra? Vi måste gå bort härifrån tror jag så. Jag tror det är dåliga nyheter. Varför? Men jag tror inte vi kan... Ja, vet du, vi jobbigt att min grej här i ett samarbete. Jag tror inte vi kan ringa in den här grejen medan vi har den här bilen framme. Jag tror man får välja mellan båda. Alltså, vet du, man inte kan ha flygplan. Man kan inte ha flygplan framme samtidigt som man har en sån här, vet du det. Samtidigt som man typ en bil eller något. Va? Jag tror det är så. Det är ju askeft. Alltså, det är nästan man kan sätta fast på. Ja, det är en bounty. Ja. Hör du bounty? Ja, så du får döda mig snart alltså. Men vänta, jag ska kolla. Request end aircraft till. Jag tror... Oh, nej, vad tråkigt alltså. The mobile... Oh my god, vi måste typ så här vänta på att det är blå månen för att kunna ringa där. Först måste vi få bort mobile operation center. Return to storage. Varför är det här spelet så jobbigt ibland? Jag menar, vi bara pimpa bettan och köra runt den alltså. Ja. Det är klart vad drygt. Okej, vi testar nu då. Kan vi... Vehicles. Request end, nu kan vi ringa in den alltså. Så man får inte ha någon bil ute. Man får inte ha mocken ute. Man får inte ha käkat en tacos den senaste veckan. Och man får inte ha kollat på Doobidoo heller under sin livstid, då får man inte ringa in den alltså. Det är typ så riktigt. Den är borta för det. Är du redo att hoppa in i kanonskjutan eller? Ja, ja, men jag vill hoppa, döda först. Nej, du får döda mig sen, det var 1000 spänn. Jag hjälper till att hoppa ut priser. Du får ta över, du får hoppa, börja skjuta, jag gasar. Go, oh my god, vad cool. Okej, okay, det här är viktigt alltså, det här är viktigt. Det är, så att, okay, så att när det kommer levererat så får man alltså en sån här gammal Big Bettan-bil. Och så får man... Vad kul att du sitter detta. Kan jag typ släppa... Åh, förlåt! Nej! Åh! Sorry, det var inte med flit. Det flög. Vad ska du ha någonstans? Nej, sluta! Nej, sluta! Jag är snabb. Men jag vill ha dig! Det är 1000 spänn, jag vet att du vill ha mig, men du får chilla. Ja, men jag är fattig. Hallå, det är typ såhär 3000, vadå? Du köpte din roll, det är därför. Men vänta. Försökte du döda min energi? Var det försökte? Nej. Inte? Nej, du försökte. Tur, för då hade jag bara... droppat dig! Hallå, nu sitter jag fan här. Jag kan släppa av dig snabbt, det var roligt, vad hemskt! Lycka till med polisen då! Nej, vänta. Ja, vi fick 10 000 för något sådär motorcykeluppdrag då. Fick vi? Ja, för att det var någon som failade sitt motorcykeluppdrag så vi klarade det. Soft. Jag plockar upp det igen. Jag undrar dock, vart pimpar man den här? För det går ju att pimpa den. Men vehicles, mobile operations. Kan vi ringa mocken? Hur långt bort skjuter den här ens? Nu tappade jag dig. Nej, men blev du kickad från den? Ah, men... Nej, det... Den försvann. Ja, för mig med, för att vi ringde in mocken. Men hur ska man pimpa den då? Måste vi åka till bunkern eller? Vet inte. Jag vet inte heller hjärtan, men jag kommer dö. Jag kommer sakna dig, jag ska minnas dig. Jag skickar brev från graven. Kanske så här hemsöker och tänder lampa eller två där i min stad. Hörrni, vi börjar närma oss bunkern nu alltså. Och jag googlade upp det alltså. Det verkar vara så att enda sättet att pimpa den här är att alltså ha typ en mock. Och sen gå in i mocken med bunk, alltså det är knepigt alltså, jag har varit med om i livet alltså. Och det går inte typ köra in det, för man kan inte ha mocken den här, alltså jag fattar ingenting. Det är så jobbigt alltså. Men så förhoppningsvis funkar det alltså. Jag hoppar ut och pratar. Yes. Den kommer säkert försvinna snart ändå när vi ringer in den, så att vi behöver inte ha kvar bettan. Men så att det är lite, jag är väl inte besviken. Man kan inte ha både mock, eller både en sån här half-track och en sån här anti-aircraft grej framme. Men typ ifall hjärtat är förlorat typ APC eller haft en sån här half-track, då hade det funkat, för då hade du kunnat ta en framme typ. Och vänta, kolla på kartan! Vänta, kom.
springa in den här bunkern. Det kommer jag tror. Men jag kommer inte in i bunkern. Åh, vad coolt. Kom inte in i bunkern. Nej, just det. Nej. Här, du är inte med maffia. Nej, vänta, jag har ingen maffia alltså. Nej, vänta. Vad coolt att den står här bredvid mocken alltså i bunkern. Vad häftigt, jag hade ingen aning. Det är lite kul ändå. Kan man sitta på det? Nej, men man kan pimpa om det antar jag. Coolt. Du kommer se sen när du kommer in här. Sitt in här framme alltså. Då blir de röda dörrarna. Man får de där röda dörren också när man uppgraderar bunkersäkerhet tror jag. Annars har man en sån här blå vanlig dörr, men man får sitta förstärkt pansar mega dåfulles dörr liksom. Så att jag vet inte, security i bunkern blir typ rånad en gång per årtusen, så att det inte är jättenödvändigt. Satsa bättre på equipment upgrade om något. Kan man kolla? Let me see that anti-aircraft trailer. Aha, är den här menar? Ja, fett coolt det. Jag tror vi måste springa fram till vår gubbe framme för att kunna pimpa. Här då. Och då får man välja om man vill pimpa mocken eller om man vill pimpa anti-aircraft trailer. Så nu, kör vårt. Okej, här har vi basic camo. Ah, vad ful alltså. Jag tror det är samma som alltid alltså. De här vanliga, ja det är samma camouflage som alltid. Så att den kan, vi skulle ju kunna matcha så att den ser likadan ut som vår mockgrej alltså. Eller som vår half-track sak. Det var inte så tokigt. Hur ser den ut då? Det vet jag. Eller, är det medium digital va? Eller? Eller vad, den ser jättemörk ut här inne, alltså ingen färg alls. Jag vet inte varför. Åh, kan man ha fälgar där? Vad fult! Man kan säga Roland McDonald fälgar. Så här på röda kängor. Vad coolt då, okej. Nu kommer det roliga, nu kommer vapen alltså. Den har ju såna här vanliga vapen på nu. Man kan ha homing, oh my god vad coolt! Så här homing missar som man kan säga, ser du den där kanaldigitalen parabolen där? Ja, jag ser den. Den tar vi. Den tar, eller den här, dual 20mm flak. Den ser, jag tror den är explosiva skott kanske. Så antingen vanlig pepper med fyra stycken, big betta bombar eller flak. Vi kör den här då. Det där blir nog bra. Jäkla cool. Okej, då drar vi härifrån. Så jag måste gå ut på gatan och sen ringa in den för att få in den. Då springer jag alltså. Först inte golffilen vinner. Snabba upp en gång. Vänta, testa springa upp så testar jag att köra golffil så ser vem som vinner. Go. Kom igen, tala. Skynda dig golffilen. Kom igen, det är så långt. Yes! Okej, det var helt klart snabbare än att ta golffil alltså. Men coolare att ta golffil. Man bara glädjar upp där. Glider runt en gammal sucky golffil. Man glädjar upp där. Wow, cool. Ja. Coola killen med golfbilen va? Ja. Yeah. Your personal vehicle is all... Du, kan du spränga mitt flygplan så är det snäll. Eller jag kan göra det själv. Du ska kosta ingen fri. Planbettan, hej då! Ja, jag kan vacka er på plan alltså. Vehicles, anti-aircraft trailer. Alltså, den är jättenice en aircraft trailer. Men hur jobbigt är det inte att ringa in den liksom? Alltså, man måste göra allting i världen för att ens få den. Om man redan köpt den typ 1 miljon alltså. Ja. Ja, den kommer fixa bredvid då. Så att den kommer nära. Det är i alla fall skönt att den inte kommer så här typ som mocken på så här vissa ställen på kartan. Ja. Men nu är det bara, ja det är bara den där basen pimpas, så inte själva bilen. Ja, ja. Hoppa på så kör. Let's go. Hoppa, vi har lite gula fiender. Ja, gula flicka framme. Vi jagar efter dem. Vi har pimp 808 och någon annan snubbe. De står och skjuter på den där. Regina. Vad gjorde du? Jag visste inte vad man kunde göra så. Jag visste inte heller om man kunde göra så. Vi fick den äntligen när den sprängde. Jag kan fixa det. Vi måste vänta 5 minuter. Nej. Åh nej, jag förstår dock. Alltså, man tror inte man kan spränga, men det är klart man är klart. Men då kan ju bara springa baklänges. Ja, man kan inte springa framåt. Jag kanske uppar mitt framåt. Ja, det var lite tråkigt. Enklare fick det bara pop borta. Okej, hörni, vi har stått ner på stranden, väntat ut de här 5 minuterna och rasat. Och alltså, hur många människor har vi dödat? Det kom typ så här, de här prickarna, de här gula. Två gula, alltså vi dödade dem. Först så försökte de köra över mig, men de missade precis en chans. Det var riktigt sitt. Gjorde jag en liten challenge med dem, så då dödade du dem typ 10 gånger. Så du bara, L22 is going psycho. Ja, jag bara stod och bara, kom igen, 4 minuter, fortsätt gå liksom. Ja. Gå. Asdrygt, och sen när jag landade så bara landade jag och bara körde sniper på. Ja, alltså bara, det är det. Du börjar lämna level 100 snart också, 95 är rätt galet. Ja, jag är snart level 96. Ja, jag sitter här bak i bombabettan nu alltså. Alltså den här kanonen ser helt sjuk ut, vad är det här för något alltså? Ja. Vi har en spelare utanför maffiakontoret, jag vet. Vi går en muck, eller när vi spelar på strand precis bredvid oss. Han står och chillar, Marius alltså. Han tror sig. Han har inte betalat ut i skatten. Rakt ner här alltså.
Vart? Är det sent? Du kommer se den. Det är lilla flickan du har på oss. Det är bara gasa på. Den lila? Ja, lilla waypoint. Ja, du kanske inte ser den. Nej. Ja, okej. Okay. Det är för att vi sitter i olika fordon då. Alltså, jag tror det skulle funka, men det kanske inte registreras. Men menar du den här som är här? Ja, precis. Samma. Ja, bra. Då tog vi det samma. Jag är bara... Jag är väl för, alltså den laggar, eller så laggar inte, men den är så hackig när man ska snurra runt den här grejen. Alltså en sån här steg på rest och så här flytta man ska säga. Hoppas inte jag trillar ut den när vi kör. Åh, jag ser den. Jag kan inte nå dock, du får gasa ner. Oh my god, det här kommer bli galet, Kom igen då. Jag kan inte. Kör. Jag kan inte snurra ner. Wow. Och nu är läget, backa. Hej då Marius! Oj, jäklar vad nej, jag fastnade. Jag försökte kolla bak samtidigt. Gasen var på oss, vi drar härifrån, vi drar från brottsplatsen. Drar från mordplatsen. Alltså hur sjukaste dotsen, gud vad bra den är. Den är asbra. Ja, men man kan alltså inte skjuta framåt. Man kan definitivt inte skjuta framåt, uppåt kan man skjuta, så helikopter som kan man skjuta ner. Ja. Men inte framåt. Ska vi ta den här framme som väljer på levererar. Fett jobbigt, de bara såhär, tappar 700 000, vi bara boop. Och det är bara hemskt, jag kan inte ta dem. Jag ska testa den i såhär homing, det står att den... Är målsökande. Åh, vad coolt, man. Kör. Nähä? Oh my god, den var jättedåligt målsökande på bilar. Det var ingen idé alltså. Det är ingen idé att använda målsökande på bilar. Det är nog bättre att köra... Jag ska bara... Ah, nej. Nej! Jag dödade mig. Nej, vad gör? Jag träffade telefonstolpen. Alltså, vi har precis fått den. Och vi har redan tappat den. Jag vet inte vad jag ska göra nu. Nu åker jag runt här. Åker du runt i bilen alltså? Ja, men du bara sprängde dig själv. Jaha, vad pinsamt. Alltså jag gillar den, men den är ju skitdålig. Alltså, den är väldigt jobbig. Ja, den är fantastiskt jobbig. Alltså den är liksom, den är inte värd det. Man har den typ 10 sekunder. Ja, och sen så råkar man spränga sig själv eller så blir man typ av polisen. Ska du hoppa in eller? Ja, jag ringer in en sån här bettan grej. Vill du köra eller vill du skjuta? Kör, tack. Okej, jag hoppar in och skjuter. Ja, jag hoppas inte bli pangad. Gas så snabbt du kan. Nej, vad gör min gubbe? Vad gör han? Åh, oh, jag försökte hoppa in! Sluta! Gubbe! Nu! Ställ dig här, hoppa in! Okej, okay, kör! Oh. Oh my god, gasa! Åh, den är så bra på panga! Oh my god! Alltså, half-track är vad man ska ha i GTA, inte den här gamla... Alltså, fatta då, guys! Tänk vi hade haft den här half-tracken, och så bara sitter den kvar på där bak och bombar samtidigt som man också bombar. Ja. Det hade varit helt sjukt ju. Det hade varit drömmen, alltså. Åh, vi har snubbar fram, du ser honom, eller? Ja, jag vet inte. Skjuta. Han kommer åka rakt in i våra skottstackar. Se på honom. Oh my god, nej, han tog och driftade och så dör han. 3, 2, 1, bara... Alltså, han såg våra skott så här, han bara åker rakt in och han bara, det är ingen markerad mot saken. Det var jobbigt för honom, alltså. Alltså, det är... Vad är han? Han har en ny bil. Han bara, new car, new me. Han är... Han flydde. Kom tillbaka, spolade, vi jagar. Okej, det är det. Alltså den bilen är för bra, inget som har någon chans. Vad ska de göra liksom? Och det är det som är farligt, det är det som är din närskjut. Åh, han står där. Kör av honom så magnar honom sen, på vägen tillbaks. Där. Åh, jäklar! Okej, okay, han dog inte bara, han blev övermördad alltså. Så att man ringer in den här bilen för man verkligen blir mucka med honom alltså. Eller för någon som verkligen totalt muckar. Då är den här bilen den bästa som finns. Åh nej, jag fastnade. Regina. Ja. Jag tror jag slutar på min sida. Jag kan inte skjuta dem mer. Skojar du med mig? Nej. Varför har du gjort sådär? Men varför har du typ 10 missiler? Vi har, alltså det sa jag där, man har det 10 sekunder sedan du kör. Det var för bra för att vara sant. Ja. Vi började egentligen gilla den mördaren bättre. Vi bara, men den här är bra alltså. Den här ska man, den kanske man har för vi muckar sen man är det slut. Man kan i alla fall använda det. Du måste få lite kod i det. Köp bulletproof vest alltså, sätt på såhär night vision goggles och sen kör vi alltså. Åker runt med en pansrad bil eller typ något sånt där. Ökar i kod till 3,50. Glöm inte easy way out och passivord alltså. Sen ja. Oh, jäklar, vilken dålig köp. 1 miljon för den här alltså. Jag är glad att du fick den på det i alla fall. Det var något positivt. Ja. Men det var ett galet avsnitt mina vänner. Vi hoppas alla fan att titta om det. Fan, ni gjort det för att inte glömma att lämna en like. Så syns vi i nästa avsnitt av GTA Online. Hejdå, Eddie! Hejdå!